Utan att Tommy blir så blivit och bredvid. Jag så vågar nog se honom. Edna godina blir så Tommy. Jag tror att det är i Pelena. Så vågar jag så vidit sig upp att. Дълг пат, много пат, от 30 март, кинисаме, дори на 9 април излегло Мормани. Nehaj, majke, da ne mi plačite. Mami, da plačite, majka, ne. Majka, ne plačite.